Angående beväpningen för svenskt light infantry så är det rifflats gevär då. Det här är modell 1793. En äldre modell med räffler i. En studsar kallas det på svenska. Det var den ordinarie beväpningen för Värmlands fältjägare, men på grund av omkostnader så fick vi tilldelat musköter istället. Modell, just de här är modell 1803 och 1815 reparation. Det är en vanlig slätborrad musköt. Kalibern kunde variera mellan 18,5 och 20 mm. Vi har valt att ta den modellen för att den liknar en modell som vi blev tilldelade när rifflarna drogs in för oss på grund av att de var för dyra att tillverka. Så då fick vi en musköt som hette modell 1808. Den ser precis ut som en sån här fast den är 10 cm kortare och har 4 spiralräfflor. Men i övrigt så ser det precis likadan ut. Så det fick vi som alternativ med hylsbajonett till.